Jo, snälla, snälla, fina. Så extremt töntig. Det är inte farligt, jag lovar. Det tror jag inte heller. Du är lite lockad. Nej. Mm, du är lite lockad. Jo, det är det. Du står ju där i rampljuset och känner hyllningarna. Mm. Tittar lite. Inte det minsta. Nej. Pappa, så kommer gråta en skratt för att han är så stolt. Constanze Amadeus. Jag kommer tycka det är hur stort som helst. Men jag vill verkligen inte. Jag kommer inte ändra mig, så är det bara. Föl, vad är det då? Subba. Subba. Vad i helvete? Men gud. Vem ser det? Är det inte bättre att du säger till någon? Vaktmästaren eller någon? Rektorn kommer stänga av dem. All främlingsfientlig aktivitet. Men det är nog bäst att hon får se först. Nu kommer det bara ett nytt där imorgon. Aceton är det lösningen på allt. Skrämmer skiten ur alla nazister. Precis. Här är några titlar som kan vara kul att läsa. Några titlar? Ja, inför resan. Så vi har samma referenser. Jack Kerouac. Mm. Det är inte litteraturens motsvarighet till Brahms, va? Absolut inte. Brahms suger ju, eller vad var det du sa? Subban svenska. Ett ämne, läxor, betyg. Han är verkligen så skruvad. Hjalmar Söderberg vände sig ganska kraftigt mot hela Dreyfusaffären. Vilket man förstår när man läser en av hans böcker. Någon? Där har jag läst halva. Eller, ja, inte någon riktigt. Annan än Anna-Maria? Han är inte klok i huvudet. Tror du inte jag ska läsa allt det här bara för att han... Alltså, om Petra kniper sin stora käft bara några minuter till så kommer jag att vara evigt tacksam. Jag med. Anna-Maria? Den allvar som har leken. Bra. Alltså, ni vet att jag hatar att tjata, men ni ger mig fan inte mycket utrymme. Även den sista terminen betygsätts. Glöm inte det. Det är ingen annan som kommer göra det här åt det. Vad var det där nu då? Vadå? Det är bara lite irriterande med ditt pst, pst, hela tiden. Jag har aldrig stört dig tidigare. Mm, just det. Vad är det? Inget. Okej, vad fan är det? Jag är lite stressad över betygen. Betygen? Du kommer ju på 20,0, det vet Nej, jag. Nej, det kommer jag inte. Okej, 19,9. Han är så himla... Han är så skruvad. Jag vet inte, jag blir bara... Jag tror att han tycker att jag är korkad. Säkert. Men till exempel, först... Jag ska operera in dem där, så är det klart sen. Jo, kanske det. Jag tänkte att... Vad bra om vi kunde plugga imorgon. Jag tänkte att vi kanske kunde vara i bibblan. Va? Eller vill du aldrig vara någon annanstans? Nej, biblioteket är jättebra. Ja, då syns vi där imorgon. Sex. Va? Nej, jag har några grejer jag måste fixa. Vi säger sju istället. Mm. Vi får nog hålla på några timmar innan jag fattar. Är det okej? Ja, det är lugnt. Jag har inte heller så mycket. Men säkert. Jaha, om ni kan sluta kortisera varandra och rikta er uppmärksamhet hit istället. Nå, var var vi? Jo, i den spännande kolvätevärlden. Ja, det var ju samma sak på Kims fest. Jag var ju inte säker på att han stötte på mig. Jag sen bara drog jag. Hur konstigt är det? Det är jättekonstigt. Vi ska bli flotta. Ni igen. Det blir svartfullt då, va? Anna-Maria! Jo, Kristoffer. Du, lördags. Vilken överraskning. Ja. Men jag blir så himla förvånad att se dig där. Vadå? Ja, på elverket. Anna-Maria var där med sin kille. Men ni passar verkligen helt perfekt ihop.
sista. Krista. Har du en cig? Säger de att dra ihop en skön mittterminsfest då? Morgon. Vadå mittermin? Kom igen, spela med lite nu. Kalla det slutet på början fest då. This is not the end. This is not even the beginning of the end. It's the end of the beginning. Huh? Nej, jag kan inte. Jag ska plugga. Jaha, när är provet då? Det är inget prov. Vad är det då du pluggar till då? En grej. En grej? Vilket betyder i så fall att du kan vänta. Jag ringer över lite skönare människor. Christer McLeod kanske vi kan. Nej, men gör det du, men jag kan inte. Kan du inte sitta hemma hos mig och plugga? Ja, det vet vi hur bra det brukar vara. Jag lovar att hålla käften. Det vet vi hur bra det brukar vara. Någon annan dag kanske, men inte imorgon. Älskling, du vill ha fest, eller hur? Bra helvete. Baby, party! Vänta! Hörde jag fest? Jag fryser hela dagen. Och det är inte konstigt. Vad fan håller du på med? Din pappa, han gjorde att du förblev. Jag har berättat allt för dig. Precis allt. Varenda jävla kyss. Och du kan inte ens svara när jag frågar. Nej, det är ingenting. Vi stod här utanför för 10 minuter sedan. Och du... Tror jag känner mig dum nu? Och du ska bara stå här och hålla käften som vanligt. Jag vet inte. Vad är det som är så jävla hemligt? Det är för fan bara en jävla kille! Jag är inte 12. Du rör mycket godare. Ja, vad heter han då? Thomas. Thomas Bäck. Nej, inte Thomas Bäck. Du känner inte honom. Var kommer han ifrån då? Stan. Vadå stan? Vilken skola går han i? Han har gått ut. Nu då? Det var ett tag sedan. Hur gammal är han då? Äldre. Vadå äldre? Äldre. Vadå 25? Ännu äldre? 28? Tjugonio? 30? 31. Han är inte äldre, han är en gubbe. Nej, det är han inte. 31. Nu fattar jag varför inte han sagt något. Nej, jag har inte haft tid. Nej, det är ingen brådska, det är ett tag kvar. Dessvärre. Får du ofta vara kors på skåpet, eller? Nej, det händer. Jag tänkte läsa lite ur någon bok.
har jag haft lite svårt att bestämma mig för jag vill inte verka förutsägbar. För då hade jag tagit Camus. Ja, eller Sartre. Men jag tänkte istället att jag ska läsa något av den som jag anser vara främst inom svensk litteratur. Hjalmar Söderberg. Och då tänkte jag på Dr. Glaser. Vem var det som sa, livet är kort men timmarna är långa? Det finns ju bra modern litteratur också. Den... Om jag bara hade en känsla av att saker och ting hänger samman och att allt kommer att gå bra till slut. Det hade varit fint. Jag ska bara ta lite till från den här. Det är slutet, för det är så... Och aldrig ska hon med ångest i hjärtat i Lövegatan om natten med ett brev till mig. Mig gick livet förbi. Får du ju ofta ha kors på skåpet, eller? Nej, det händer. Du är inte arg? Nej. Det skulle jag bli. Ja, det är upp till var och en hur man väljer att reagera. Vadå, du inte ens vet vilka det är? Nej, egentligen inte. Jag tror inte på hem. Men jag sa inte att det skulle hända något. Men det blir nog väldigt lätt så om man vet vilka de är. När du slår upp tidningen på morgonen och din spontana reaktion blir att du bara vill gå tillbaka till sängen och dra täcket över huvudet för gott. Men om du tänker lite längre, vad hade du känt om du inte läst tidningen den där morgonen? Jag hade nog velat gå tillbaka till sängen och dra täcket över huvudet. Glöm det. Men tänk så här istället då. Om vi låter varje dag vara helt ny, så behöver vi inte gräma oss över alla fel vi gjorde dagen innan. Det låter rätt skönt. Det är mer än skönt. Det är enda lösningen. Titta på Mellanöstern. Eller på rasmotsättningarna i USA. Om de ägnade sin tid åt att se framåt istället för att hela tiden ägna sig åt att bråka om vad som hände igår eller för 200 år sedan. Eller mina föräldrar för den delen. De skulle må så mycket bättre om de slutade tjata om vad turkarna gjort. Därför vill jag inte veta vilka det var som kladdade på mitt skåp. Kan jag hjälpa dig med henne? Nej, det är bra. Nej, jag vill. Jag tyckte du sa att du inte hade tittat på min lista. Jag ljög. Är den bra? Jag vet bara att den är ett måste om man ska bila i USA. På vägkartan gick en lång röd linje som hette motorväg 6. Från spetsen av Cape Cod ända till Eli, Nevada. Där den dök ner till Los Angeles. För att komma till motorväg 6 måste jag först ta mig till Bear Mountain. Fylld av drömmar om vad jag skulle göra i Chicago, i Denver och till sist i San Fran, tog jag T-banan från 7:e avenyn till ändhållplatsen vid 424 gatan. Anna-Maria, jag är kär. Jag vet. Han är bara världens mest fantastiska. Det är kul. Jag känner bara för att säga det. Han är helt fantastisk. Okej. När får jag träffa ditt underverk då? Jag vet inte. Vet inte? Men du träffar ju Mela Sva idag. Ja. Men jag vet inte ens hur Thomas ser ut. Fan vad kul det kommer bli. Är hans kompisar trevliga, Thomas? Petra, snälla, rara, söta. På tisdag vill jag ha en uppsats om ett av tre följande verk. Martin Birks ungdom, Den allvarsamma leken eller Dr. Glas. Och med på tisdag menar jag nu på tisdag, inte onsdag. Har det kvart tisdag om tre veckor, utan nu på tisdag. Mm. På tisdag. Så du till att jag inte äter kött? Några oklarheter? Ja. Bra, ni tar det. Les verbes irréguliers du type craindre. Nous avons peindre,
feindre, atteindre, contraindre, voilà. Peindre, peindre, se plaindre, joindre. Enfin, glorieux, quoi. Maintenant, la conjugaison du verbe craindre. Craindre, craignant, craint, je crains, je craignis. Et nous allons commencer par le présent de l'indicatif, c'est-à-dire je crains. Jag ska spara lite tills du kommer hem. Det behövs inte. Jag gör det. Så kan du ta en bit innan du går och lägger dig. Vart ska du? Ut. Ut. Det låter ju spännande. Ut. Går du ofta dit? Ut. Jag ska träffa någon. Kim? Jag har faktiskt andra kompisar. Ja, är det lilla Petra? Nej, det är inte hon heller. Det är ingen du känner. Vad heter han då som jag inte känner? Han heter ingenting. Är det förbjudet att fråga nu också? Nej, det är det inte. Men det är inte en han. Jag blir nog rätt sen. Ska se 11:50. Vi tar det lite lugnt ikväll, eller hur? Börja med de där. Thomas, om du tar... Ja, Petra. Eller vill du att man säger paketra? Petra blir bra. Anders och Anna-Maria. Hörde du om Bergnilsen? Den där röda mustangen. 65-an. Totalt mos. Nej, det är sant. Ja, visst, han bara skrattar. Inte klok någonstans, eller vad säger du? Pappa betalar. Du känner inte honom. Nej, men det är någon bortskämd rikemansson som kissat ner sängar på internatskolor i 12 år. Och nu vill han hämnas och bränner upp familjens pengar. Ja, du tyckte det var roligt. Ja. Dessutom var det så jag eller Peppe började på Lundsberg förrän i 7:an. Ja, sitt för fan innan vi börjar påminna om mina föräldrar för mycket. Jaha, vad blir det idag då? Får väl se. Den här minen betyder minst 300 spänn. Ja, den här finns alltså inte ens i specialbutiken. Ja, det är direktimport. Mm. Det hade jag ju också senast. Ja, men inte den här importören. Egentligen så vet de ingenting om vin. Mer än att man blir full. Men det vet de andra sidan precis allting om. Skål. Jaha. Vet ni någonting om vin? Det blir fulare fläckar rött. Men jag gillar chilenskt. Chilenskt? Ja, intressant. Alltså, det finns, finns jättemycket bra därifrån. Hon har smak. Ja, det är klart. Det är tillsammans med mig. Metyl 2-hydroxybensoat. Salicylsyra plus metanol. Det ska inte vara dubbelbindning där.
vi tre. Nu kan vi börja jobba på riktigt. Men man trodde att det skulle ligga så mycket jobb bakom ett tuggummi. Om det är något annat som är viktigare kan vi fortsätta imorgon. Men vad skulle vara viktigare än att sitta här med dig? Nej, vad skulle vara viktigare än kolbildning och extra? Krista, du! Shhh! Kalle och Madde, de är hos Malou. De undrar om vi vill komma över. Nu? Ja, nu. En timme till. Alltså, jag orkar inte vara här en timme till. Vi har en del kvar. En halvtimme. Är det okej? Ja, visst. Jag kan göra klart det själv. Nej, nej, du får inte. Vi gör det sen. Tillsammans. Vi lovar det. Ja. Så blandar du på vänstret på bebis. Ja. Hejdå. Jaha, vad säger vi om sommaren då? Är det någon som har en cig? Ja, visst. Går du ut på balkongen när du är gullig? Och kan vi få röka här inne? Nej, vänta. Jag har ändå slutat. Ja, Nej, men ska vi ta det där huset igen till? Ja, visst. Det blir jättebra. Mm. Men då måste vi betala in 35 redan på måndag. Jag gör det. Ja, vad bra. Då är det avklarat. Vi behöver inte kolla bilar samtidigt. Nej, tänker inte sitta och åka buss till Monte Carlo. Du ska nämligen inte åka dit. Anders älskar Blackjack, vilket är väldigt olyckligt med tanke på att han inte kan räkna. Alltså, det finns inte en chans i helvete att den där åttan kan ha legat där. Om man följer systemet noga. Systemet? Ja. Ja, alltså, alla tror att det bara rör sig om tur. Älskling, men... tråka inte ut gästerna med dina fantasifoster, är du snäll? Jag säger bara att det fungerar. Men du får jättegärna följa med. Vi har ju ett rum över. Mm, det är lite jättelockande, men jag kan inte... Så... Nej, vi ska ju till USA i sommar. Ja, eller i höst. Vi vet inte riktigt när det blir. Alltså, om man tänker sig att det ligger 10 kortlekar i den där lilla lådan, då är chansen att ett visst kort dyker upp. That I've never forgotten. Lean against railings, scribing colors. Vi har övervakningskamera, bara så du vet. Ah, perfekt. Jag har alltid velat ha varit med i efterlyset. Ett paket Marlboro Lights, bitte. 37,50, tack. Okej, vad händer då? Jobb. Okej, när slutar du? Om 2 timmar. Tack. Inför resan. Har du läst den? Ja, visst. Fan. På drift. Och jag som skrev den. Nej, jag har inte läst. En bra eller? Ja, lite daterad men helt okej. Okay. Peter och jag snackade om att vi... Ska du inte ta och stänga lite tidigare då? Hade Oidipus jobbat där han tyckte att det var en lysande idé men... Okej, okay. Så pappa Smurf är lite känslig med stängningstiderna alltså? Jag skulle vilja påstå ett lite känsligt, ganska ljummet uttryck i det här sammanhanget. Go for it. Din morsa är väl rätt snygg. Var är Petra någonstans? Ah, hon och Anna-Maria är på någon middag någonstans. Hur så? Nej, ingenting. Pelle? Pelle är hemma och runkar. Eller pluggar som man kallar det för. Okay. Lara! Baby! Jag trodde du var hemma och väntade på mig. Vad är det här? Vad gör du här nu? Mm. Säg inte att du aldrig har spelat Tomb Raider. Är det ett dataspel? Kucke, kucke, ein älsta drypen! Nej, jag är inte så förtjust i så. Kolla på det här. Hur kan du inte vara förtjust i Lara? Jag vet inte. Okej, vi gör så här. När du har stängt här nu så kommer du hem till mig så spelar vi. Ja, du. Men jag har lovat att beklaga mig till imorgon. Det är Petra. Men hon saknar inte den där. Det blir skitkul, jag lovar. Ja. Ja, ja. Men nej. Nej, jag lovar verkligen att lämna tillbaka. Tyvärr, det går inte. Nej, nej. Okej. Okay. Det är du som missar någonting kul. Men
Whatever. Hej då. Status pilar av pengar, pengar, pengar. Och den där Carola, nej förlåt, Carola. Är du säker på att hon är 32 och inte 52? Jag trodde du skulle skrika rakt ut. Nej, gjorde inte det. Däremot så bajsade den där krukan i toaletten. Den från Sicilien. Nej, jag gick in i sovrummet istället till deras hästet. Hästens säng. Alla har en hästens. Kostar bara 15 miljarder. Vi måste ha någonting att dricka nu. Och det ska inte vara någonting med årtal på. Jag såg istället borta. Jag vet inte, jag känner mig lite trött faktiskt. Vad bråttom ni fick. Men det gör jag nog också. Hittar du till tunnelbanan? You know I'm gonna leave you. I'm leave you in the summertime. Leave you when the summer comes rolling. Leave you when the summer comes around. Calling me the way it used to do. I can hear it calling me back home. Då förstår du vad snigel. Bra. Då börjar vi. Jag börjar kasta. Hallå. Brun. Inte han död? Jaha. Du? Ja, visst ja. Vi måste, du kan inte på allvar mena att det här är kul. Okej, tante Fjärde. Du är sur, eller? Nej. Jag börjar kasta. Sluta, sluta. Runt om middag. Visst. Varsågod, har du. Du vill ha middag, eller hur? Jag skiter i middag, bara för sprit. Lever han? Ni får fixa allting i så fall. Jo, självklart. Kan du gå och handla? Ja, vad ska vi ha då? Något vägg. Nej, ingen smet linskryta. Men fixa man själv då, om du är så jävla duktig. Okej, okej. Vilka ska komma då? Meles kanske? Meles kanske? Hörru, han måste Krista komma också. Ja. Bara hon i så fall. Det kan du drömma. Okej. AM, kanon. Mm. Hon får ta med till Thomas. Thomas, vilken Thomas då? Snackar vi om Thomas Bäck nu eller? Nej, hennes kille. Gå med på spelplanen, för annars kan ju inte vi komma ihåg. Va? Vänta lite. Backa bandet, vad sa du nu? Vadå, nu visste inte det. Jag heter Anna Maria Perez. Jag är 18 år. Och jag går sista terminen på SAM. Efter gymnasiet har jag tänkt att jag ska gå juristlinjen. Och ja, jag vet att det är jättejobbigt. Att man måste läsa tills man får blodsmak i munnen. Och sen kanske man hamnar i ting upp i Boden. Det är om man har tur. Men det struntar jag i. För jag ska göra det i alla fall. Min pappa vill också bli jurist när han var lika gammal som jag. Men sen kom Pinochet och han var tvungen att fly hit. Jag hoppas att jag kommer in redan i höst. Här är det. Jabba! Hej.
Thomas. Tjena. Han har ett namn. Han heter Melker Engman. Ja, det är också okej att säga Melker. Eller Engman. Eller Melker Engman går också bra. Du sa ju för fan tabasco. Tja. Ah. Oroa dig inte. Det finns mer där inne. Vad är det här? Va? Mm. Nej, men jag lägger i den. Räcker jag nu? Flaskvin? Det var länge sedan. Köter nu efter papp? Cool. Ta inte så mycket av den där nu då. Det är gott när det är starkt. Nej. Lägg av. Smaka på det här nu. Nej, nej. Är du verkligen? Nej. Oh. Förlåt. Alltså, det var faktiskt Kims fel. Det var mitt fel. Alltså, det finns tvättmaskin. Kim kan säkert... Nej, men det gör ingenting. Det går bra. Okej, okay, vad var det för vin du hade med? Köpte en efterpapp. Du slår på det här. Skitbra! Sänk! Får man smaka lite då? Ja, men det är klart. Det är till alla. Kanske vore bättre om du... Nej, men skit i det, skit i det. Blanda, inte blanda. Visste du inte det, Kim? Det är jätteviktigt. Det är jätteviktigt. Det är jätteviktigt. Ah, utsökt. Ja, ah, jättebra. Verkligen. Rubak, Rubak! Ah, the man! Tja! Var är Christer då? Jag var lite fri måste man vara. Men då vill du inte komma? Det var någon middag, hon kommer fram. Vad håller du på med? Check, typ! Ska du sitta? Spagetti, ja. Vadå, det var du som brukar skidor. Det ska ju bli till sjön i sådana fall. Pelle? Tijuana eller Big Ben? Vadå? Bush! Välkommen in i konversationen. Tequila med mask? Eller snowboard? Låter ni fallet killa båda två? Jag har hört att Tijuana är ganska så farligt. Vadå farligt? Ja, det är många utslagna och hög kriminalitet. Men ser man ut som en rik turist så får man nog skylla sig själv. Ja. Vill du ha lite mer vin? Ja, tack. Melas, vad tycker du? Bara jag får komma till New York är nöjd. Och Paris, Texas. Och det får du, men nu pratar vi om Kalifornien, eller hur? Ja, jag vet inte. Jag är inte så förtjust i värme. 1-0 till Big Ben! Ja. Jag ska inte med. Så jag har inte riktigt bestämt mig. Och då ska du börja nu också. Och nej, tack så jättemycket för ikväll. Så gott. Men det är klart att du vill vara med din pojkvän. Man kan väl lägga på, eller hur? Ska du med? Vi drar i sommaren. Jag vet inte. Ja, men han ska inte med. Hur ska du ha det? Jag har inte bestämt mig än, säger jag. Vill du att jag följer med? Försök inte nu. Det ska ju du bestämma. Inte han, inte jag, du. Jag vill att du följer med. Okej, okay, men vi bestämmer. Men det betyder tydligen ingenting för dig. Men tro, vad fan du vill då? Tro, jag är trött på tro och gissa. Nu vill jag veta. Ja, men annars får jag ju fråga någon annan. Melker Eng till exempel. Jag är faktiskt här, okej? Okay? Men jag är på. Ja. Bra, då så.
Då åker du till Rivieran med dina nya kompisar för att ta pengar. Så åker vi till USA. Okej. Apropå det. Apropå det. Tijuana. Gillar. Nej, lite sakligt rullad. Number two coming up. Fan vad gött. Det trodde man inte. Ska inte du ha? Nej. Fan. Du vet det som vi alltid har tjatat om tidigare. Listan. Mm? Smart men inte tråkig. Humor men ändå inte oseriös. Det går liksom inte att få in det på riktigt. Mariana. Snäll. Ja, men vill du höra eller? Det låter så himla töntigt. Men han är Thomas. Tråkig eller inte, han är min pojkvän. Fattar du aldrig sagt de orden ihop förut? Min pojkvän. Det är rätt stort. Jo, men en kille är lätt skaffan. Det är det man är ute efter. Blunda. Blunda! Kan du se Kim framför dig? Mm. Nej, faktiskt. Väljer du? Japp. Försök med Melas. Se hans hår. Hakan. Lite tjuv, titta. Mm. Svårt. Då är du kär. Det var så jag upptäckte det. Jag låg hemma i sängen och försökte se honom framför mig. Jag kunde se håret och halsen. Som ett litet ärv i örat. Det kunde jag se. Jag kunde liksom inte se helheten för att den var så mycket större än delarna. Och då började jag längta så himla mycket till nästa gång jag skulle få se honom. Det var då jag förstod att jag är kär på riktigt. Ingen tvekan. Det är inte brevet här. Det är fan inte sant. Jag måste passa på. Vi saknar ditt hår, Melker. Melker! Melker! I was staring at the sky, just looking for a star to pray on a wish on or something like that. I was having a sweet fix of a daydream of a boy whose reality I knew was a hopeless to be had. And then the dove of hope began its downward slope. And you keep running for me. Approaching to be grand, but I came down here. So did a tear. I thought it was a bird, but it was just a petal bed. Hunger hurts, and I want so bad. Oh, kills. Cause I know I'm oh, Anna Maria, kolla in din snubbar. Världens finast. Oh. Hej då, vi hörs imorgon. Absolut. Hej då, Mela, ta hand om henne. Jag gör nog bäst själv, tror jag. Jo, visst. Nej, nej, vänta. Tack så jävla mycket för... Jag vet inte... Bästa festen på... Jag vet inte hur länge, alltså. Maten smakar skit, men... Skitkul, grabbar. Hoppas vi ses igen. Kom nu. Inte mer på. Rösta på Tijuana. Jag tänkte så här.
Jag tar tjänstledigt. Jag säger upp mig och så följer jag med. Vadå? Men till USA förstås. Jag vill också åka runt och bara vara. Det låter perfekt. Inga menlösa möten utan bara... Vad ska vi göra idag? Las Vegas. Vi måste åka till Las Vegas. Så du ska med? Absolut. Mm. Det är så livet ska vara. Inget jävla 9-7. Värmdö golfklubb. Nya S-klassen. Jävla boring. Mm. Jag ringer chefen. Han sover nu. Jag ringer imorgon bitt istället. Klockan 8. Mycket bättre. Eller klockan 9 istället. Vet du? Då ska jag vänta till klockan 10 om jag ringer. Jag älskar dig.